Efter sändningen i SVT stod Maud Olofsson och Saabs vd Jan-Åke Jonsson länge ute i korridoren och diskuterade livligt. Även om Jan-Åke ville tona ner den delen. Du och Maud stod och diskuterade livligt efter debatten. Mycket att prata om. Ja, vi diskuterade lite det som diskuterades på agenda här och sen planerade vi för imorgon när hon kommer ner till Trollhättan. En sak som de definitivt diskuterade, det var beskedet från regeringen. Ja, för det första det jag söker är klara besked. Det är bättre att få besked i en eller annan riktning än att inte få några besked. Hur smärtsamma de än är. Och i dagsläget så anser jag att vi inte har några klara direktiv ifrån regeringen åt ena eller andra hållet. Maud antydde i Agenda att ni kanske inte ville höra beskedet, att de i princip har gett det. Nej, det så är inte fallet, utan situationen är att hur smärtsamt det än är så är det bättre att man talar om att utav det här 28 miljarders paketet så får det inte Saab någonting. Då vet vi det, då kan vi jobba efter det. Ja, det ena är ju att vi tror att affärsplanen som man har presenterat är alldeles för optimistisk. Dessutom är det så att man presenterar och säger att man ska ha lönsamhet någon gång 2012-2013. Och då tror jag alla skattebetalare funderar över, ja, men vad händer fram till dess? Och om det då inte finns några privata investerare som går in med eget kapital, ja, då är det ju risken den att det är skattebetalarna som får stå för alltihopa. GM har sagt att de ska lämna Saab januari 2010, så de kommer inte vara kvar. Och det är därför vi är så noga med både hållfastheten i affärsplanen men också vilka är det som går in och finansierar åren fram till 2013.